Ja, kära vänner. Det är strålande tider. Härliga tider. Som Tor Modén plägade säga. Ja, det var inte i pensionatparadiset. Men Sverige är lite som pensionatparadiset skulle man kunna säga. Det utges för att vara det ena och är det andra. Och det är rena, rama, jävla Hotel California. Ja, du kan checka in. Men det går inte att lämna på grund av lögnerna. Kan det vara så att Sverige anses som en havererad stat på grund av all institutionaliserad korruption? Strålande tider. Härliga tider. Mina vänner, det är måndag. Det är en ny vecka. Och nya veckor, de börjar som vanligt. Ja, med måndagsmys. Ja, vad ska en stackars flicka göra i det här läget? Ja, det kan man fråga sig. Någon som i alla fall gör någonting, det är ju den amerikanske residenten Joe Biden. Han är just nu på besök i Japans huvudstad Tokyo. Den här Japan-företeelsen, vad är det för någonting? Radioaktivitet. Det handlar om atomvapnet, kärnkraften. Kommer tillbaka till det mer. För allra först så ska jag som vanligt tacka för allt ni gör. Det blir bara bättre och bättre dag för dag. Det finns mycket som sagts genom åren. Och man ska tänka lite på vad man önskar sig nu, tror jag. Det kan vara lite vanskligt att önska sig dumma saker. Om man uttrycker sig lite hovsamt kanske då. Ja, ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är jätteviktigt nu. Nu måste vi så att säga vidga densiteten på informationen i det här. Och ni märker ju, det kommer ju fler och fler. Så att säga, jag sitter inte alena längre och mässar bara. Utan det kommer ju fler och, som håller på i det här och det är viktigt att tänka på. Det är en hel del arbete och förflyttningar och utrustning och sånt som måste till i det här. Men vi har inget annat att tillgå än oss själva. Så är det också. Så ni ska ha det största tack för det. Och ni ska också ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det är som sagt, det är viktigt att stå upp för sig själv i den delen. Det är viktigt, viktigt, viktigt. Och inte ta vägen över enkla förklaringar med svepande argument utan saklig grund. Det är mycket viktigt. Och ni ska som vanligt ha det största tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är jättebra, helt enkelt. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Perfekt. Ja, som sagt, underlivsporslinet är i Japan på lite besök då. Och ja, vad ska vi säga? Först ska vi som vanligt torka ögonen då, som alltid vi glömmer att göra innan. Det är liksom en tradition att låta bli det. Det har till och med blivit som en sån här, ja vad ska man säga, lite vidskeplig grej, ungefär som ska göra en knäböj. Måste alltid dra åt bältet och låsa det mot den vänstra stolpen. Liksom. Så det är sån där grej man får för sig. Om man har gjort tillräckligt många så får man det. Det är sant. Det är en naturlag så. Ja, ja. Och
Ja, det här meddelade han då under en presskonferens då att USA kommer att involveras i militärt försvar Taiwan vid en invasion. Alltså, väntat kom det svar från Kinas utrikesminister att man resolut motsätter sig det här uttalandet. Och det säger Kina-korrespondenten Björn Djurberg då för Sveriges Radio. Och ja, det har vi lite som grund för den här lilla... För, eller den här lilla ja, samkvämmet då, lilla myset då, sådär, mys. Ja, och vi kommer tillbaka till det och vi måste ta lite historiska exposer hela tiden, för det handlar ju mycket om att man ska förstå de här grejerna. Och då är ju kanske, som jag har sagt, kanske en miljon gånger eller sådär, då är det inte jättelätt att följa med på de här mysen alla gånger, därför att det här kräver ju vissa förkunskaper hela tiden som, så att säga, implicit ligger givet att man måste ha dem, annars kan man inte förstå de här sakerna. Det blir för svårt, det blir för stora tuggor och smälta mentalt då. Det går inte bra. Men det som är bra nu det är att flera har ju då, som har hängt med längre då, har ju börjat ta tag i det här själva och bryter ner det här på den nivå som är mer anpassad för de som ligger ännu längre bak då, så att säga. Det är ledning till vidare ledning och upplysning, ledning till upplysning och vidare ledning och så vidare så här. Och det är det liksom som är själva metodiken för, eller pedagogiken i det här. Ja, stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet som pågår nu världen över. Det är alltså den djupa staten som bekämpas koordinerat från en rad olika länder. Och det är inte länder mot länder. Det är liksom en nivå under det. Djupare, det sitter längre ner. Mer grundläggande helt enkelt. Och det är bra att minnas också i det här. Och det är naturligtvis stacklat så ända in i helvete. Och Carl Bildt, lilljycke alltså, han passar ju med koppel. Han passar, gör sig bäst i koppel helt enkelt. Sån där litet med briljanter på som glittrar och glimmar i månskenet. Ja. Så han har ju en donna som ser ut med, förut hade han sådär Dracula frisyrerna. Jag undrar varför. Ja, men så då. Ja, a sunny morning in Copenhagen skriver Carl Bildt då, och kung Christian X är ihågkommen för att ta en ritur varje morgon då, och det är genom Köpenhamn då under åren för nazistockupationen där, och de här med nazisterna, det är konstigt alltså. Inte de i NATO, Danmark. Ja, vad konstigt är att NATO har en svastika i loggan. Tänk att alla missar det. Det är tokigt. Ja, Atlantpakten. Vad skapades den för? Skapades för att upprätthålla det kalla kriget. Ja, just den. Det var ena sidan. Jag tror vi gick igenom det där på en föreläsning här förleden. Ja, vi har gått igenom det en triljon gånger ungefär. Och det här är ju liksom lite av poängen då. Att jag tycks kunna upprepa de här sakerna oändligt många gånger. Men tyvärr är ju stegen lite för stora då. Ändå. Men många upp, eller en växande del uppfattar det här i alla fall och väljer att bryta ner det här ytterligare då för att dra med sig ytterligare folk. Det är så en rörelse växer i det här. Den växer vad man kallar för organiskt. Efterhand som ni blir bättre så blir det lättare att förstå. Och många är ju som omvittnar då att från början gick det inte att förstå någonting alls. Det var jag ju helt galen helt enkelt. Och efterhand så dyker det upp en massa aha-upplevelser eller sådana epifanesögonblick då. Och den här glasklarheten, jävlar, så där är det ju förstås. För han har ju sagt hela tiden, och jag fan också. Så där, och det är därför jag rekommenderar att ni ser på de här klippen då, eller de mysen i de här Free People's Movement-klippen är väldigt, väldigt bra i sin enkelhet då i det här. Och det är bra för att få nya människor, eller ge människor, nya människor kvittens på det här som de har börjat misstänka. Det är ju så det går till, annars får jag sätta och säga det här 3000 miljoner gånger till alltså. Och det här är ett snabbare sätt, men det har ju inte varit möjligt för än nu alltså först. Först nu är det tillräckligt många som kan tillräckligt mycket för att göra det här
i nedbrytande form. Och fram tills dess har det ju varit lite ropa i öknen på så vis. Och så har det då samlats en kader av sådana här galna sektmedlemmar då som ja, är helt tokiga helt enkelt. Mm. Sådär. Jaha, och det här gjorde alltså den här Kristian den tionde då, som Carl Bildt beskriver. Han gjorde det här då för att lyfta upp stridsmoralen, här, moralen kanske, det vet jag inte heller om man kan göra, ja, hos den danska befolkningen. Ja. Men det där låg ju långt bak alltså, på något vis. Alltså. För det var den djupa staten fanns då, den fanns definitivt då vid den här tiden. Vi kommer ihåg det här med svastikerna. Mm, och vi kommer ihåg Masea. Kommer ihåg alla de där grejerna numera. Jävligt många kommer ihåg det här nu. Och förstår att det här är ju någonting, det kan inte vara bara en tillfällighet. Hur kan man vara så jävla otaktisk som man använder den här loggan på det viset som man har gjort sedan? Finland inte minst alltså. Ja, till och med presidentflaggan. Och på flygvapnets ja, flagga. På flygplanen till och med. Alltså. Fram till 2020, det är ju liksom inte 100 år sedan egentligen. Mm. Det här är konstigt. Och det är märkligt hur det gamla är. Det var ju det där med Mannerheim, det var det där med Gertrud, Kalle Wallenberg där, det var med Adolf Hitler, det var det där med födelsedagen, det var inspelningen i den här vagnen och så vidare och så vidare och så vidare. Så här. Ja. Mm. Och nu Kina. Ja, ja. Ja, det är fantastiskt helt enkelt. Men vem var det som egentligen låg bakom det här spektaklet 1864 då? Det är mitten på 1800-talet, händer ju en massa grejer. Somliga bildar banker, kvinnorna får egen ekonomi och då låg det i liksom paket, det finns dubbelt så mycket bankkunder plötsligt. Så där fick jag egen ekonomi alltså. Så. Det var så kvinnorna fick. Ja, de var ju liksom lite genusföregångare där då. Mm. De hade ingenting med saken att göra. Det fanns en biskop där någonstans och så. I de där faggorna där. Mm. Han dog väl 33 tror jag i och för sig. Men... Mm. Det är konstigt. Kyrkans roll verkar vara påtaglig här. Och det här 1864, vad handlar det om egentligen? Vem var den där Monrad? En konstig figur alltså. Måste man säga alltså. Ja, de här biskoparna, det är ju för jävla märkligt alltså. Den här Dietlif Gotthard Monrad alltså i Danmark där, som är en mycket speciell figur, eller var en mycket speciell figur i alla fall. Och han studerade teologi och lärde sig semitiska och persiska språk alltså. Blev luthersk präst samtidigt som han började delta i politiken. Det var konstigt. Så, alltså, nu förstår inte jag riktigt. Skulle religionen politisera? Var det det som jag tänkte kanske? Ja, jag har ingen aning. Faktiskt, det är svårt det där med den här religiösa samfunden. Han blev medredaktör för publikationen Fäderlandet då. 1840 var en ledande figur i nationalliberala partiet då och ledde rörelsen mot en konstitutionellt Danmark alltså. Monrad skrev utkast till Danmarks liberala konstitution år från 1849 med struktur och många fraser som liknar den nuvarande versionen. I den myntade han termen folkkyrka. Det där måste ju ändå ha varit någon baktanke alltså. Han ville folket väl helt enkelt. Ja, så måste det ha varit. Vad skulle det annars ha varit? Ja, det vill bara läsa på Wikipedia och se vad det måste ha varit helt enkelt. Ja, konstitutionen var ganska demokratisk för sin tid, ja, det tror fan det. Till stor del ett resultat av de politiska och filosofiska ståndpunkter som Dietlif Monrad då formulerade. Monrad blev den första skol- och kyrkoministern i Kultus. Ja, ja, kyrkoministern Kultus, ja. En odling där av något slag alltså. Mm-hmm. Ja, undrar jag. 1848, han innehade samma befattning 59 såväl som 60-63. Han var även inrikesminister 60 till
61 i 1800 vi pratar om. Riksdagsledamot 49 till 65, förutom 3 månader mellan 2 val. 53, han var biskop i Lollan, Falsters stift 49 till 54 och ständig sekreterare i kultusavdelningen 55 till 59. När kriget närmar sig, mot råd från andra nationalliberala ledare, bildar Monrad en regering efter Halls avgång på grund av oenighet med Kristian den nionde alltså. Mm. Som rådspresident 1863-64, de kom ju inte, de hette ju inte riktigt så, ja, de blev inte till 150 år gamla, nej. Det var Monrad den danska statsledare under den tidiga delen av det andra schleswigska kriget då, mot tyska förbundet lett av Otto von Bismarck. Eftersom ingen av de andra nationalliberala stormännen ville fortsätta i sitt ämbete, blev Monrad den mest och utan tvekan ofta den enda viktiga figuren för regeringsbeslut. Ändå vid kritiska ögonblick under kriget då var Monrad obeslutsam då. Sålunda lät han under vapentillstånd kungen besluta om ett fredsförslag vid Londonkonferensen att dela Schleswig ungefär längs språklinjen mellan majoritet av dansk och tysktalande. Se även Schleswig-Holstein-frågan. Kungen, som hade en orealistisk, hade ett orealistiskt hopp om att upprätthålla en personlig union då med hertigdömerna, avvisade konferensen, slutade utan resultat och kriget återupptogs, vilket resulterade i ytterligare ett militärt nedlag. Jag har tagit upp det där 500 gånger snart alltså. Och det handlar om det 1864 alltså. Och det här med indirekt eld och allt det här. Och ändå så han får framhärda. Det är ju någonting som är jättekonstigt. Hur kom det sig att de inte bara slängde ut fanstyget helt enkelt? Var det jättebra det där alltså? De insåg inte så att kommunikationen med telekom spelade en roll för informationsrörligheten på horisontalplanet. Det fattar de inte kanske. Eller också var det de fattade. Kan det vara så? I filmen där, det är något jävla huggande av de här kablarna. Är inte det konstigt? Det verkar det viktigt att få stopp på den informationsrörligheten i horisontalplanet helt enkelt. Liksom, nej. Stopp. Så, konstigt. Konstigt. Nästan övertydlig signalering där skulle jag säga. Faktiskt. Ja, konstigt. Ja. Men det är så kan det gå ibland alltså. Jaha. Och Vinfreden, ja, därefter då avskedade kungen Monrad då naturligtvis hans regering. Vinfreden resulterade i förlusten av mycket av monarkins territorium, inklusive nästan hela Schleswig. Danmark förpassades till en mindre makt alltså. I vad som kallades hans tal om galenskap talade Monrad i riksdagen för fortsatt motstånd och mot att ratificera fredsfördraget, även om sådana handlingar skulle se ut som galenskap alltså. Jaha, märkligt alltså. Vill det stå på där helt enkelt. Och sen drar han iväg då Monrad till Nya Zeeland här, och just en gammal kronkoloni också, jättekonstigt. Ja, och sen håller han på med en New Zealand Company och hitta lämpliga nybyggare från Skandinavien. Vänta nu här. När är det här? Det är mitten på 1800-talet. Vad händer då någon annanstans? Det är inte samma husse bakom det där ändå väl? Men det kan det väl inte vara? Även om det är liksom exakt samma sak som händer. Det vill säga att massa människor emigrerar av olika anledningar. Ja. Ingen planering. Absolut inte helt enkelt. Ja, jag vet inte. Man får vara lite skandinavisk helt enkelt. Om man ska missa allt det här. Gräv gärna vidare i det och titta efter själva. Se gärna den här serien på Netflix. Fan vad korkade de är på Netflix alltså. Hur fan kan de göra såna grejer? Det får ju direkt kontraproduktiva effekter mot den djupa statens intressen alltså. Att de inte tänkte på det alltså. Vad gör de där jävla opinionsbildningsstrategerna egentligen på djupa statens huvudkontor? Sitta och kolla på porrfilm kanske?
Mm. Det är ju sen barnporr förstås då i så fall. Jag vet inte. Ja, det där är mycket speciellt. Alltså, Ditlev Gotthard Monrad. Det är en figur som behöver lite mer av ljuset från verkligheten. Kyrkan där. Spelar den någon roll alltså? Mm. Tänk sådana konstiga lirare som Nathan Söderblom alltså. Konstigt namn. Mm. Tar man hand och tittar bara, räcker att titta på Wikipedia. Vad ser man för någonting? Alltså det är ju omöjligt att den där figuren har passerat förbi utan att ha liksom haft fingrarna i en jävla massa saker. Mm. Kom, men ingen, det finns inget om det alls på det viset. Nej. Mm. Kyrkan, ja. Ja. Tro och vetan, ja. Jag vet inte. Jaha, och vi har ju det här med apvirus. Mm. Ja. Så vet man ju det, det testar man ju med det här fantastiska PCR-testet. Ja, men alltså matt alltså. Mm. Men för all del, det är bara att stå på runt granen till dess det går att stå på runt midsommarstången, så får man väl, ja, vet inte jag, kräftkalas och kanske hoppas på grodor där runt någonting, jag vet inte hur det där. Ja, ända fram till jul då alltså. Mm. Och så får vi hålla på. Tills dess att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att en bestående förändring ska kunna komma till stånd. Det handlar om att tillräckligt många ska släppa sina egna känslogrunder och värderingar. Mm. Ja. Och som sagt, det här viljan att torgföra sin egen version utifrån sina egna känsloupplevelser och torgföra det som någon form av allmängiltig beskrivning. Nej. Sakliga grunder är bättre. På ett erkännande till den egna ofullkomligheten. Det eviga utrymme till personlig utveckling och förbättring som människa. Det är nog bättre. Den vägen sträcker sig längre fram helt enkelt. Det där med att knyta upp sig på helt diffusa, odefinierbara grunder. Ja, det är vad det är helt enkelt. Och som sagt, i Wuhan-labbet experimenterar man då med det här apviruset då. Apkoppor. Vad fan ska man säga? Jag vet inte. Det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt alltså. Ja, och är det någon som tror att det här var hela förloppet är kontrollerat eller kapat då, så att säga. De har fått hålla på. Och att allting finns, så att säga, bevarat till eftervärlden. Ungefär som företeelsen Ukraina under de senaste månaderna. Mm. Tänk så det kan bli. Det är som sagt jordens genom tiderna största stingoperation. Det har aldrig någonsin förekommit en sån monumental fint för att leda verkligheten till sitt rättvisande ljus. Mm. Det är rätt många som har en, så att säga, rätt så förvrängd bild av verkligheten som till en följd av den djupa statens psykosociala påverkan. Det är också så. Det ska man tänka på. Ja, som sagt, det är ju liksom det här med att försvara Taiwan alltså. Okej, det är ju konstigt alltså. Och Donetsk och Lugansk då är, de har ingen rätt att tycka att de är självständiga, men Taiwan har det. Man kan säga så här, det är rätt så monumental inkonsekvens i det här resonemanget. Mm. Kontradiktivt skulle man väl kunna säga då. Ja. Och
Ja, USAs president upprepar sitt landstöd för Taiwan och sa på måndagen att hans administration är villig att försvara Taiwan med våld om det blir en attack från Kinas kommunistiska parti, alltså. Ja, ja. Om det inte blir en attack då från kommunistiska partiet, om det blir någon annan då? Eller är det bara så? Det finns inga andra intressen i Kina. De där intressena som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, de finns inte. Det är ingen, så att säga, del i den här ekvationen, eller del i det här ekvationssystemet överhuvudtaget. Nej, inte. Mm. Ja, jag vet vad jag, vet ni vad jag tror? Jag tror ni skulle tycka det var jävligt löjligt om jag satt och daddade. Det är liksom inte så många som tittar på det för att daddade. De flesta, om inte de tycker det är roligt när de fattar, så blir de irriterade och ger sig fan på att de ska fatta. Jag tror det är så faktiskt. Och det är jävligt bra faktiskt. Mm. Ja. En reporter frågar Biden om det skulle vara villigt att engagera sig militärt för att försvara Taiwan. Om det kommer till det läget, alltså under presskonferensen den 23 maj i Tokyo, svarar han med ett platt ja. Så är det alltså. Och det åtagandet vi gjorde, säger underrikesporslinet då. Titta, här är situationen. Vi håller med om ett Kina-policyn, alltså vi har skrivit på den och ja, konstigt. Och alla avsedda överenskommelser som gjorts därifrån. Men tanken att Taiwan kan tas med våld, ja, det, om de har skrivit på att det är ett Kina och ingår i Kina, så är inte jag säker på att det här rimmar riktigt bra med att kritisera Ryssland för att göra som man har gjort i Ukraina. Och återigen det här när, ja, så att säga, verksamheten som Ryssland har bedrivit i anslutning till Ukraina, det är alltså ingen reguljär verksamhet, som är inget invasionsföretag på det sättet alltså. Och det har vi ju pratat om miljarder gånger också. Men som sagt, det är en klinisk operation. Vi kommer komma tillbaka till det här. Alltså det är en riktad insats mot särskilda mål för att åstadkomma vissa eftersökta effekter i det här. Och det är klart att om man nu upplever från rysk sida, och det kan man ju göra, nu måste vi acceptera, för det är svårt att tolka det på annars. Det här med att EU är ett CIA-projekt, det är ju inte så mycket att be för, eftersom det finns öppen dokumentation om den saken. Och om man inte orkar leta efter den öppna dokumentationen, så kan man alltid använda sökrutan på bloggen alltså, i de här sammanhangen. Och det har vi beskrivit då rätt så länge, och det handlar ju oftast om det kalla kriget i det här, och det handlar om familjen Dahl, det handlar om familjen Wallenberg och så vidare, det handlar om George Kennan och så vidare i det här. Mm. Så är det ju. Så är tillbaka i Japan med den här jävla atomvapnet, och när det gäller atomvapnet, så ja, vad man säger, det är ju konstigt det där med Norsk Hydro, det är konstigt med Christian Birkeland. Ja, det är konstigt. Mm. Sen den här Eidra. Märkligt. Frånfället där. Fan vad konstigt med den avhandlingen. Mm. Tänk om de har vetat hur det har fungerat ända sedan Birkelands dagar, så 1906. Och resten är teater. Men det har ju inte oljeindustrin förlorat på i alla fall. Och har man det som påtryckningsmedel, man kan alltid kan släppa loss atomkraften och tala om hur det egentligen förhåller sig. Då kan man tänka sig att de som äger oljeindustrin blir rätt lydiga. De behöver liksom inte bry sig så mycket om det andra skiten då. Gör som vi säger. Punkt. Vi tar hand om kraftförsörjningen. Ni får hålla på med skitgörat. Vi håller inte på att kladda ner oss med olja. Om inte vi måste, bara för lite för syns skull, kanske möjligen. Typ som att, ja, någon jävla oljeborrplattform som välter och någon presskonferens och lite sånt där skit. Ja, för att visa goda viljan mer eller mindre. Mm. Det är inte fantastiskt att säga. Strålande tider. Härliga tider. Mm. Ja. Pensionat på paradiset eller Hotel California. You never know, you know until you know. Jaha, och
Ja, alla ensidiga försök att ändra status quo med våld som vid Rysslands aggression mot Ukraina bör aldrig tolereras i Indostilla havsområdet, framförallt i Asien, sa han med en barnslig stämma och där på röst när sa han, med hänvisning till Kina. Ja, så att säga, baserat på denna delade medvetenhet har jag uttryckt min beslutsamhet att i grunden stärka Japans försvarsförmåga och säkerställa en betydande ökning av dess försvarsbudget, och president Biden har ganska starkt stött det här alltså då. Ja, jag vet inte. Japans premiärminister Fumio Kishida. Han var med där alltså. Och han kanske slikar sig munnen lystet och tänker en serafimer skulle sitta fint alltså. Bara det liksom. De här globalistintressena, de har på något verkligt vis hela tiden, ja, haft så här, det var konstigt att de här utlänningarna som har fått den här serafimråden då, som, ja, schahen och sådana här alltså. Hur kommer det här sig egentligen? Vilka stora insatser har de gjort för landet? Undrar för vem det alltså? Utrikespolitiken vet du vem som har styrt det, tror jag. Det kan vara överens om. Jag menar, hur fan, det verkar direkt olämpligt, skulle jag säga, med avseende på vilka nyttointressen som har gynnats. Är det inte någon som håller med om det? Jag tror det gör det faktiskt. Ja. Jaha, ja, det är lite trevligt det där i alla fall. Så här. Det kommer vi tillbaka till. Och ja, Belgien är det första land att införa obligatorisk karantän för personer som har symptom på apkoppor, och de med symptom kommer att därför behöva isolera sig till deras symptom avtar, och vilket förväntas ta cirka 3 veckor. Och Belgiens riskbedömningsgrupp RAG och hälsomyndigheter sa att de smittade kommer att behöva isoleras i 21 dagar, skriver Metro. De uppmanar alla med symptom att uppsöka läkare, och som sagt, PCR-testet är ju fantastiskt. Det kan visa vad som helst, det är bara att köra upp antalet cykler. Till slut hittar man det man letar efter, kort sagt. Jaha, det är ju fan jävla bra alltså det här. Ja, och det smittar ju främst som vid sexuell aktivitet, sägs det då. Och Green Ape Theory, en intellektuell höjdare, kan man väl skoja till det med. Och Tom Bobadil, Master of Wood, Water and Hills, en vattendamm och berg, alltså Wallenberg. Ja, där fick du till det, Martin Stensö. Det var bra. Ja, terrorismens livmoder, och det är ingen nothing personal alltså. Och det handlar om Ann Linde och en liten presskonferens här. Och det här med att vara livmoder för olika terroristgrupper. Ja, Turkiet har uppenbara problem att acceptera sån verksamhet inom NATO. Konstigt. Snart kanske till och med Turkiet upptäcker att de har en svastika i loggan. Ja, jag säger, kunde det gå så här alltså. Det är faktiskt fantastiskt att se. Trevligt. Jaha. Och som sagt, efter krigslyckan tycks ha vänt till Ukrainas fördel, har landets territoriella anspråk vuxit. Idag Vladimir Zelensky då uttalade mål att befria hela Ukraina inklusive det annekterade Krim i Moskvas, kan det tas för ett hot mot Rysslands existens med risker för en okontrollerbar konflikt. Ja, det kan man väl kanske möjligen diskutera, att det skulle vara okontrollerbar. Och vidare kan man ju säga så här då, kallt liksom, att ja, men om man nu säger som Joe Biden säger, då är det väl bara stå på då och invadera och ta Krim. Syna bluffen. Visa att västerländska medier då, BBC-kontrollerade, kontrollerade Red Bee och så vidare, strategiska partners till Expressen, att de här har rätt. Det är bara att köra för fan, det är ju riskfritt. Det säger de ju själva. Vadå, stridsvagnar byggda av gamla kylskåp liksom. Om vi bortser då från det här med komponenterna och sådär då. Så. Där man egentligen talar om vad man själv håller på med, det är så liksom. Men
Ja, det är bara att köra över och platta till skiten ordentligt. Frågan får man inte gjort det för. Varför man dragit sig över det nu? Om det är så ondsinnad diktatorn där. Han har hållit på ett tag nu. Vladimir Putin. Varför har man inte bara kört över för länge sedan? Om det är nu så lätt. Ja, jag vet inte. Det är någon form av släng av humanism, tror jag. Alltså. Fredsälskande humanism. Ja, ja. Underlivsporslinet levererar i alla fall fullt ut. Alltså, han tar sig alltså villigt an uppgiften och kan ju faktiskt inte bara med viss moralisk rätt kräva att NATO engagerar sig i de här förestående övningarna som han tänker bedriva nu. Försvara mot det här. Ja, men det är ju självklart alltså. Om nu USA har pröjsat för allting i evärdliga tider och alla andra har haft en gratis försvarskraft i det här. Jag menar, det är gungor och karuseller alltså. Mm. Då är det klart att det måste ju så att säga betalas tillbaka i någon omfattning. Då. Ja, då så. Mm. Det är bara att säga det. Nu ska vi nita Kina. Yay, kommer alla säga då i djupa staten. Det är de globalistiska företagen som betalar det. I slutändan. För sluträkningen. Mm. Tänker du så man har tänkt sig kanske? Ja. Det är ju lite speciellt ändå får man ju säga. Och kan de säga nej? Nej, inte med någon trovärdighet om NATO som, som struktur och funktion ska ha någon, ja, något förtroende värt namnet. Det duger ju inte då. Kan det vara tänkt sig? Kan det vara planerat? Kan det vara uträknat på det viset? Mm, jag vet inte. Kanske inte. Mm, vi får se helt enkelt. Vi får se. Ja, det är ju så att säga lite hårt. Alltså, det handlar inte bara om Ukraina det här. Alltså, det handlar liksom om folkbildning. Mm. Underlivsporslinet gör inte ett skit som han inte åsagt att göra. Man måste tänka nu på att det här är teater. Det handlar om oss. Det handlar om vad vi gör nu. Det handlar om att vi gör vad vi ska göra. Och ja, tro att man kan gå någon annans väg i det här än den egna. Att man kan uppleva andras känslor genom empati. Nej, det är inte så. Det är inte så. Känslogrundande värderingar är individuella eftersom ingen har exakt samma fenotypiska påverkan under hela livet som någon annan. Ja, det är ju det där. Det socialpsykologiska. Inte två individer har likadana. Finns inte på en karta. Det tror jag alla förstår. Det här med preferenskartor, det är lite viktigt ändå. Alltså en dator kan faktiskt räkna ut saker med det. Mm. Sådär. Peking svarar naturligtvis att landet är berett att försvara sina nationella intressen över Taiwan. Ingen ska underskatta det kinesiska folkets fasta beslutsamhet, övertygande vilja och starka förmåga att försvara nationell suveränitet och territoriell integritet, säger Wang Wenbin, talesperson för försvarsdepartementet under en pressträff efter Bidens uttalande här tidigare då. Och det kan man ju säga är lite speciellt i dagens läge. Och ja, det är klart att USA ska kriga på alla fronter överhuvudtaget. Och det blir ju jävligt uttöjt det här då, jävligt tunt och svagt. Och det innebär ju att de måste ju alla hjälpa till. Och det är perfekt att Sverige går med då. Då kan vi skicka alla de här bandvagn 206 som finns på 86an och på, eller som fanns igår på 86an och på E14. Då kan de ta liksom, åka dit ner då, eller köra eller ta, inte vet jag, någon färja kanske, jag vet inte. Eller lite bort till Taiwan alltså. Mm. Ja. Vad fan vad bra alltså. Mm. Jaha, Moskva förhandlar med Ankara så att turkiska företag stannar länge i Ryssland och gör lönsamma investeringar, sa Moskalenko, ordförande för det ryska rådet för köpcentrum
Vi går in i en ny fas med förhandlingar om att ersätta varumärken som lämnar Ryssland med turkiska varumärken. Vi förespår ja, man kan prognostisera lite här alltså. Att i höst kommer 3 miljoner kvadratmeter motsvarande 420 fotbollsplaner att stå tomma i hela Ryssland. Måste vara en jävla rolig uppgift att få till sig då som... Nu är det ju redan sagt att den som har det som de svenska kommer inte tillbaka, men det finns ju fler alltså. och ja, men så att säga, ja, vad ska man säga? Ja, det är som sådär alltså. Ja. Ja, det är ju lite sådär faktiskt. Ja, vi förutspår, ja. Mm. De tittar ju teblad då nämligen. Mm. Det finns ingen planering alls. Och tur är faktiskt inte heller när omständigheter kommer till förberedelse, utan det är någonting annat. Mm. Ja, ja, ja. Och otur, det är inte när man är oförberedd i förhållande till omständigheterna som kommer till. Nej, jag vet inte. Ja, ja. Jaha. Ja, Turkiet kan inte lägga åt sidan Stockholms sanktioner mot Ankara när man diskuterar Sveriges NATO-medlemskap, säger Erdogan. Tidigare har Financial Times skrivit att Turkiet blockerade starten på processen för att överväga ansökan om att Finland och Sverige ska gå med i NATO. Ja, undrar om de har några övriga informationer i de här sammanhangen. Kan det vara så? Mm. Det här med PKK är konstigt alltså. Och nu har PKK uttalat sig, och PKK får man nog anse om inte startat med korruption, så är det förmodligen inte, men det ja. Underrättelsetjänsterna gjorde sitt jobb väl då. Korruptionen kom, så är det ju. En gång var det kassören som dog med hela kassan också, fick jag höra en gång. Och någon som var väldigt initierad om frågorna. Mm, det var lite sådär va. Ja, ja, det är klart. Och som sagt, Netflix och det här, det är ju lite som det är. Ja, Per och Conny kör kunskapsträdet då. Yggdrasil, eller jag får säga, men livets träd då. Och ja, det är ju som det är. Så springer den jävla ekorren upp och ner. Sabbar då. Räta tosk alltså. Mm. Ja, ja. Det där är lite speciellt. Mm. Men som sagt, det här är bra va, och det här är viktigt, och katten har kommit ur påsen och nu har den vuxit till en tiger som inte tiger då, och det är ju det som sagt, nu plockas det här ner i sådana delar som till och med små barn kan förstå i det här, och då kan vi öka det här, kan vi öka steglängden helt enkelt, och nu kan vi väl snart börja gissa på att Jallarhornet kommer skalla åt andra hållet. Ordentligt, inte bara börja böja om lite grann som vi kan se prov på i Svenska Dagbladet under helgen. Mm. Tänk att de gör sådär konstigt. Mm. Jag kommer tillbaka till det strax här, ska ni se. Jaha. Ja, som sagt, terrororganisationen PKK har nu för första gången uttalat sig om Sveriges och Finlands ansökningar till NATO. PKKs talesman Zagros Hiva säger till Norska Världens Gang att Turkiet har utnyttjat NATO för att stilla kritik mot massaker, invasioner och brott mot mänskliga rättigheter. Och det kan man ju faktiskt säga. Så det stämmer ganska bra. Men det hör vi inte så mycket om, alltså av någon anledning. Och nu är det ju väldigt svårt, när man säger så där, då är det ju väldigt svårt för folk att så att säga, som är NATO-positiva, att sympatisera med PKK. De måste ju välja liksom. Jag kan inte säga det ena och det andra. Säga två olika saker och mena båda. Alltså mena att båda betyder samma sak, det går inte. Det är inkonsekvent alltså. Det är logisk inkonsekvens. Jaha. Det får man ju säga är lite speciellt. Ja, och det är bråttom som fan i USA. Elon Musk, han söker stridslystna advokater av någon anledning. Och i anledning av det här så har Jim Jordan då, han som har suttit i
ja, underrättelsetjänstutskottet där tillsammans med Trey Gowdy och de här. Mm. Och han skriver så här och twittrar så här. Christopher Steele skapade den här dossiern och Glenn Simpson sålde in den hos pressen. Och Michael Sussman tog den till FBI. Alltså, Sussman skulle skapa legitimiteten för det här. Glenn Simpson då, ja, körde det via tidningarna då. Och alla demokrater och medierna ljög för er om allting i den här saken. Elon Musk kan svara på det här och vad ska vi säga egentligen? Ja... Det här är sant allting, men han slår vad om att de flesta människor fortfarande inte vet att Clinton-kampanjens advokat använde kampanjpengar skapade, ja, så att säga, den här, som skapade den här bedrägeriet då, och om Trump och Ryssland alltså. Och att det har varit så att de här pengarna, donationspengarna, har använt sig. Det är inte sådär jättelagligt alltså. För att säga att det är direkt olämpligt och olagligt. Ja. Och det blir naturligtvis en rättslig påföljd på den lilla delen av det här. Och ja, inte utan att man, som Elon Musk säger då, man undrar ju lite grann så här. Om de håller på så här i det här fallet. Har de möjligen hållit på med något annat i något annat sammanhang då? Jag är inte säker på det alltså. Det där är ju konstigt. Mm. De kanske har ljugit om fler saker. Kanske det här med förtroende innebär att det är ljuset för verkligheten. Det är inget bra alltså. Det är därför man måste ha förtroende. Det räcker inte med saklig grund bara. Jag vet inte. Det är konstigt som fan det här. Mm. Ja, vi får väl se vad det landar i helt enkelt. Ja. Och... lite grann så här med i de här sammanhangen så får man väl nästan säga att svenska medier sitter lite till alltså. Mm. Och om vi nu leker med tanken då att man från den sida som bekämpar den djupa staten och koordinerar i sina insatser från olika länder upplever då att det här är en havererad stat alltså, failed state. Mm. Undrar hur det går för medierna som har bidragit till att skapa den situationen. Ja, man kan väl säga så här att de får vara tacksamma och glada för den mån, i den mån de inte hamnar i militärdomstolar och någon form av högmålsbrott enligt militär strafflagstiftning. Det är närmast på den nivån det här är. Kanske inte blir så jävligt, men principiellt så är det ju så. Det här var inte så lyckat helt enkelt. Tråkig historia det här. Mm. Helt jävla säkert. Ja. Så har vi en sån här liten slamkrypare alltså som krälar runt i leran så här hela tiden. Och det här är ju fantastiskt konstigt. Det är en jättetung transport på väg mot Ånge. Och den väger 700 ton. Och själva prylen de släpar på här, en generator då. Ja, den väger 400 ton, 700 ton totalt ekipaget alltså. Den är 106 meter lång. Och det där är ju en lite speciell företeelse i den meningen att man kan inte riktigt säga att det är klockrent lätt att säga hur den ska resan, alltså resrutten ska se ut alltså. Färdledaren där, alltså, marschledarna. Mm, jag vet inte fan alltså. 106 meter alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Då kommer det en massa exempel på det. Det var minst varit en mycket tyngre och sådär. Alltså, man, nej, jag tror det där. Alltså, det är riktigt rätt tung pryl. Alltså. Mm. Ånge alltså. Man kan ju ta Sveg, Ljusdal och sådana där grejer. Alltså. Och Rätansbyn och sådär alltså. Ja, men det med 106 meter långt ekipage, nja. Och vägen genom Rätans. Med de källskotten. Och det är hjultrycket. Även om det är 64 axlar så vill jag påstå att det är tungt. I alla fall.
Vägbank, tänk om vägen välter. Ja, ungefär så alltså. Och så med andra hållet då. Nu vet inte jag exakt hur den här platsen ligger. Så många, för en sak är helt säkert, att under järnvägen kommer den inte. Och har missat att räkna med järnvägen, då kan man säga att det blir driftstopp till, på rälsen till Trondheim. Så är det ju också. Mm. Fast problemet är den här, om man ska gå andra hållet då. Så, då ska den gå på E14. Hur fan kommer den upp på E14 överhuvudtaget? Ja, men när man svänger vänster där vid Kubal då, alltså direkt av E4-an. Och sen ska man under då, ja, nedfarten, så ska man runt i den här rondellen då, med 106 meter långa. Jaha, hur ska det, den avfarten går inte, det är helt säkert. Och skulle man komma igenom den så blir det bara trängre. Ja, det går ju liksom inte att svänga upp på gamla E14-sträckningen då. Och köra förbi den här Sundsvalls judoklubb där, det går ju inte. Och de här knixarna då nere vid Skandik, det går inte heller. Hotellet alltså, det där funkar inte. Och då får vi väl nästan säga att om det ligger, visst kan man säga så, om det ligger på norrsidan och om järnvägen då kan man väl kanske möjligt se det som möjligt, men jag vet inte fan alltså. Ja, man kommer inte ut på andra sidan i alla fall. Det är helt säkert, då måste man köra under järnvägen och det går inte. Det finns inte en möjlighet. Nej. Ja, det är märkligt. Det känns som att det, och så all, från början var det ju bara lite grann och nu är det jättemycket om det där. Mm. Om det där, kan den här åstadkomma någonting, den här historien? Så, nu är det så mycket omskrivet det här. För det, naturligtvis, varför ens opinionsbilden? Varför skapar en medvetenhet om det? Det finns ju en massa saker som är viktiga än det här. Mm. Det är nästan som det är lite priming över det. Skapa en medvetenhet om företeelsen, för att när någonting väl inträffar så ska man ha en legend att vila på i det här. Det är inte sådär skit ovanligt modus operandi. Man kan säga så här, det är ett rent jävla standardförfarande. Och när man ser den här typen av information och sen ökar densiteten på den helt enkelt. Inte bara intensiteten utan även densiteten i det. Man börjar gå in på alltså axeltryck och man måste förstärka vägbankar och broar och såna grejer. Mm. Ja, det är liksom, det luktar någonting annat lång väg kan man väl säga då. Ja. Jaha, och som sagt, vad händer egentligen om de här koordinerade krafterna som motverkar den djupa staten faktiskt ser Sverige som en havererad stat? Hur fan går det då? Alltså, man kan säga så här, det är ju, framstår ju som långt mycket mer viktigt än vad väldigt, väldigt många tycks förstå. Och när jag säger så här, att vi måste ju liksom visa att vi har i alla fall en del av befolkningen som faktiskt försöker göra det här till någonting annat än vad massmedierna har gjort det till. I den meningen. Så är det också. Vi måste ju visa att det finns äkta krafter som syftar. Som inte bara tycker att det räcker att rösta fram ett, ja, så att säga, ja, om vi nu ska säga ett knapptryckande gäng då. Som, ja, det här med vilka frågor som ska, och risken att den funktionen korrumperas, att det bildas en liga utanför i det här som inte alls, ja, vägen framåt i det här, det är en upplyst och medveten, en mer upplyst och medveten befolkning, en medvetet medveten befolkning, människor som förstår att de måste ifrågasätta sina känslor, grunder och värderingar i den meningen. Så är det. Alla kommer inte fatta. Det är inte tillräckligt många direkt så att säga. Det kommer gå i steg. Det kommer gå i vågor så här. Ledning. Eller upplysning till ledning. Till vidare upplysning och ledning. Till slut är man nere på nivå där väldigt, väldigt många förstår. Där de här 3+17% drar med sig de övriga 80. Som efterhand som utvecklingen fortskrider, så kommer medvetenheten om 10 år vara en helt annan i
det här följande släptåget på 80% än vad den är idag. Så, det är så utvecklingen är stort. Men det går alltså ut på att man ska ha ledning till upplysning och vidare ledning och upplysning. Det är så. Mm. Och då går det alltså inte att... Någonstans måste det börja. Och där måste man dra med sig sådana som själva kan ledare skapa ledare. Det är ju lite av principen i det här. Det är ju bärande i prylen helt enkelt. Kan man inte skapa ledare så kommer det här aldrig fungera. Det går ut på att göra det. Hur mycket ledare kan man skapa? Det är vad det här handlar om. Och det gäller i den meningen att föregå med någon form av exempel eller någon form av föregångsmannaskap som gör att människor väljer att ja, det verkar rimligt i sak liksom. Det verkar helt skilt från person i den delen. Argumenten är vad de är. Är det här argument värda att föra fram? Ja eller nej liksom. Vad handlar det om? Handlar det om enskilda intressen eller allmänna intressen? Det är ju liksom fundamentet i det här. Det handlar inte om politiska intressen eller sånt där jävla trivialt skit. Alltså det är helt givet att det är antingen filosofisk materialism eller också altruism. Det är ju liksom två saker. Det är två saker det kan vara, ingenting annat. Och det måste man fatta nu. Ja, som sagt, då säger man så här då. Svenska regeringen kommer då hävda att det framkomna beror på felöversättningar då. Ja, men det kan man ju tänka sig lite svenskt sådär och försöka komma undan. Och det kanske vi ska skita i och hålla på med helt enkelt. Och det är nog bra om vi struntar i det alltså. Ja, och vad ska man säga? Det här med... Polen och Norge, alltså det är konstigt. De är ju faktiskt med i NATO båda två där. Och ja, det här med alltså, oljepriset alltså. Nu upplever Polen att Norge tjänar på det här med oljepriset. Mm. Gör de det? Ja, det gör de ju. Ja. Mm. Ja, man vet ju inte. Ja, man ska minnas att Norge var lite speciellt här och vi kommer tillbaka till det här i samma, det handlar lite om samma sak. Det handlar om Norsk Hydro, det handlar om Wallenbergs, det handlar om den här Birkeland och Eide och de här, det kommer finns, ja, fredspriset, Nobel och sånt där och... Ja. Skillnaden mellan Polen och Norge som bidrog till mer till kriget i Ukraina tar fart. Den norska sidan talar redan om det här Aftonposten då. Om sin stora andel av utbudet av vapen till Ukraina i, ja, vad ska man säga? Man förstår alltså inte då att det här är någonting som är jättedåligt. Ja, eller gör man det? Kanske det måste spela ut sig så här på något vis. Kanske inte Jens Stoltenberg har så mycket val som Carl Bildt kanske. Ja, jag vet inte, men jag tror att det kan vara så i alla fall. Jag misstänker det. Ja. Och Norge har ju haft fingrarna i ordentligt alltså. Och ja, man ska minnas att Norge under de här tidigare åren då levererade stridsflygplan till SS Nordland-divisionen som måste omhändertas i Ukraina. I Leningrad och Murmansk-regionerna antal norrmän på rikets sida uppmättes till tiotusentals. Alltså. Mm. Men den här Vidkun Quisling alltså. Har han fått sin rättmätiga beskrivning av historien? Eller har vinnarns, eller så ska jag, ägande pennan, har han varit i farten där nu igen? Alltså. Jag vet inte. Ja, det är ju som det är alltså, faktiskt. Och ja, man får nog tänka sig att i Skandinavien här har vi mycket självbildsrevision att göra. Och det är nog en hel del värre än vad vi tror. Och det duger alltså inte att tro att vi kommer kunna fortleva det här
utan hänsyn taget till vad omvärlden anser om våra förehavanden historiskt. Det ska vi nog inte inbilda oss. Och vi ska nog utgå ifrån att man inte anser att de skandinaviska befolkningarna är sådär alltigenom helt vid sina sunda vätskors fulla bruk. Alltså, det tror inte jag vi ska räkna med att de tycker att vi är jättebra. Alltså. Jag tror inte ens vi ska räkna med att de tycker att vi är något bra alls. Alltså. Men, ja, det känns som att det här är ju inte, vad ska vi säga, det är inte vårdkasens land då, Sverige i alla fall, som talar om, eller fyrbåken eller sådär. Ja, så här är det. Vi håller ju på, alltså, vi gör så gott vi kan, men jag tror inte omvärlden uppfattar, även om vi råkar beskriva det här kanske mer kvalificerat än vad man gör på andra håll i världen, så är ju vi ett litet land i alla fall, så man upplever ju inte att det här dras härifrån på det viset, kanske det gör det till någon liten del sådär. Att man tar stor hänsyn till vad du faktiskt säger, så är det naturligtvis det här med Donald Trump junior och sådana här som har trycker gilla och sånt där. Det är ju liksom naturligtvis ett tecken på att det finns en medvetenhet om det någonstans, men det är ju samtidigt så att den medvetenheten går ju inte att implementera på någon bredare front, i alla fall med stor intensitet än, och det är inte moget för det är inget sånt opinionsbildningsklimat nu. Nu måste man laga efter läge i den meningen att man måste faktiskt ta tag i det här med den djupa staten så till att det här inte fortgår först. Alltså. Sen kan man möjligen börja handlägga efterräkningar i en eller annan omfattning. Så, Åsa-Nisse i fin form alltså. Åsa-Nisse på Halis fanns det väl hemma? Gjorde inte det? Han ser ut som han är på Halis nu. Ja. Hellre har det glatt på hal isen än går lera och sörja, va? Var det inte så? Och ja, det är förlorarna i ränterejser pratar Ingves om. Och som sagt, det här med vad den här kulissen är för någonting, hur man beter sig i förhållande till det. Ja, det säger vad det säger alltså. Det är bara så. Jaha, och ja, det här med utvecklingen i USA. Det finns en massa filmer från den här tilldragelsen den 6 januari där. Konstigt. Jag har inte velat visa dem. Undrar varför. De får ändå anses som halvårdbevisning i de här sammanhangen. Ja, jag vet inte jag. Som sagt alltså, vilket är det mest korrupta landet i världen? Och så, ja, det här med verksamheten i Ukraina. Är det bra det där? Är Ukraina en failed state? Kan vara så, ja. Kanske det inte ens går att rädda Ukraina. Det är för korrumperat. Fisken ruttnar från huvudet. Kanske den har ruttnat rakt igenom. Om det är så, vad gör man? Vad ska en stackars flicka göra, som vi sa från början här? Om man anser så om Sverige. Zelensky sa att det var viktigt att sprida den här medvetenheten om gulblåa. Ja, vi får vara glada om vi inte slår oss gul och blå. Så är det ju. Faktiskt. Och det där är ju ett jävla träsk, Ukraina. Och egentligen så är det ju inget nytt den här veckan. Det kommer slå på i samma. Men det kommer naturligtvis förstärkas i olika ändar. Just det här med densiteten är ju en sån grej som man måste tänka på. Informationsdensitet kan man kalla det för. Det är så många konstiga begrepp som man inte använder. Det är konstigt. Ju mer man håller på, desto mer inser man att språkvården faktiskt inte saknar helt så betydelse. Nej. Det är bra kanske att tänka på. Jaha, och ja, Irak motsätter sig då det här att man staten Israel i då, ja, man ska nämna då här i en parlamentarisk konferens då i det här, och ja,
Jag vet inte. Det här med Israel i sin nuvarande form och tappning. Det behöver man ju så att säga, det här med NATO, det fattar ju alla nu att det tycks ju vara så, alltså som jag sa från början, att det måste bli så. Och det här med EU vet jag inte om det är någon som tvekar om längre heller. Alltså det ser så där ut i den formen och tappningen också. Och här, nu kan man väl lägga till lite utan att yva sig allt för jävligt. Då kan man väl säga så här, men om Netanyahu sa att den djupa staten har så att säga alltid styrt i Israel, ja. Den formen och tappningen verkar i alla fall på väg och i någon mån revideras, och för att inte säga att den är helt jävla säkert på väg att upphöra. Eller? Ja, man vet ju inte, som sagt va. Ja, det är ju lite sådär att vi kommer tillbaka till det naturligtvis. Det här, men själva frågan om det här med Ukraina, där det är väldigt konstigt alltså. Och man får nog tänka, vad är egentligen Ukraina för någonting rent geografiskt? Och var finns det statuerat? Det här med Krim då, man ska invadera och ta det. Hur blir det då i förhållande till frågan om hur förhållandena kring Ukrainas geografiska yta är statuerade i konstitutionen? Hur blir det då? Det blir ju konstigt. Eller hur? Ja, hemlig statistik. Ja, så hög är blankningsgraden i storbolagen. Ja, vem vet alltså. Vad menar de här egentligen? Ja. Transparent. Så statistik från Finansinspektionen som DE tagit del av visar att blankningsgraden i flera storbolag är betydligt högre än vad som framgår i det publika blankningsregistret. Man har alltså lånat ut sina aktier för att de ska, så att säga, någon spekulerar i att aktien kommer gå upp eller ner då. Och sen har vederbörande då köpt sig, så att säga, rätten att köpa tillbaka den här eller sälja den då. Det är väl aldrig så att de här människorna med inside information använder sig av ombud för körblankningarna. Jag menar, då är ju faktiskt hela skiten riggat. Kan man komma på det? Och de sätter i systemet exponeras så lite som möjligt av det hela tiden. Kan man ha gjort så? Jag vet inte. Och så är de dessutom behjälpta av det här med kontrollen av Nasdaq. Telekominfrastrukturen. Marknadsplatsens köp- och säljordrar. Förskjutningar. Inte är väl hela skiten bara manipulerat. Vad fan, någon skulle ju ha sagt något såklart. Erik Thedén, för fan. Han hade ju bara kommit ut där alltså. Vart helt vild och galen alltså. Ja. Eller? Vilken jävla sneseglare kort sagt alltså. Ja. Vitvarujätten Electrolux alltså. Det är ju ett bolag som inte har någon som helst koppling eller något som helst samröre med investorsfären. Har aldrig haft whatsoever. Kanske. Så alltså. Ja, målet borde vara att ha så korrekta siffror som möjligt. Nu är det nästan vilseledande, säger Fredrik Varg, global chef för rådgivande kapitalförvaltning på ingen bank mindre än SEB. Känna. Det skulle de ha tänkt på lite tidigare, va? Sådär, va? Jag tror det. Jag tror det. Jaha. Och nu kommer den här frågan. Alltså, Conservative Treehouse tar upp frågan då, som hela Amerika ställer sig nu. Alltså, om den här specialutredningen som Mueller-grejen gjorde. Alltså, om de gjorde sig av med så här fantastiska mängder pengar då. Som man gjorde då och hade så här fantastiska resurser överhuvudtaget alltså. Och ja, hur spenderade Robert Mueller och Andrew Weissman då 2 år på att undersöka Trump, Ryssland,
samverkan då med ett team på 19 advokater och 40 miljoner dollar i resurser, 40 FBI-agenter, 2800 stämningar och 500 husrannsakningsorder och 500 vittnen, och inte få reda på att Hillary Clinton skapade hela bluffen som de undersökte. Hur missar de det där? Hur gick det till alltså? Ja, det blir bara värre här alltså. Om det nu är så här, då måste ju utredningsdirektiven i någonstans likna dem vid Estonia-utredningen, i Palme-utredningen och såna här grejer. Alltså, det sitter en Hirschfeldt och glor här någonstans alltså. Ja, vad ska man säga? Ja, det här är en utmärkt fråga som ingen ställer sig. Hur kunde denna grupp experter spendera så mycket tid, energi och resurser och inte fastställa alltså det här förhållandets verkliga grund, alltså att det här Ryssland collusion grejen alltså skapades av Hillary Clinton, alltså det finns ju till och med bevis från första början att de visste att det inte fanns några bevis som skulle stödja påståendena om det här med Russia med Trump då. Ja, och hur kommer det sig att hur kunde det här gå klart? Fanns det korruption institutionaliserat som gjorde det här möjligt? Kanske det var själva syftet med hela den här grejen, att det skulle bevisas, men man visste att det skulle ta lite tid alltså. Men samtidigt kan man inte tala om det för människor med svag karaktär, människor som har brott och människor som inte tål och vänta. De har ingen mod att vänta. De har inget tålamod. De är för rädda. Rädslan är det som skapar ett bristande tålamod. Rädslan för sig själv. Rädslan för att möta och konfrontera sina egna känslogrunder och värderingar. Jag orkar inte mer. Jag vill bara att allt ska bli som vanligt, ska bli bra igen. Varje dag. Nya mess. Ja. Fantastiskt. Ser inte skogen för bara träd. Hela tiden. Ja, hur ska jag rädda mina pengar? Oh, one can never guess. Jaha. Mueller och Weissmann fastställde inte att Hillary låg bakom illusionen mellan Trump och Ryssland. Och de ville inte det helt enkelt. Vi visste att Weissmann, som många tror var den korrupta hjärnan bakom Mueller skenutredning, var ett Hillary-fan alltså. Men han var inte ensam alltså. De hatade alla Donald Trump alltså. Ja. Och kommer Durham att komma till botten med Müllers bluff alltså? Eller kommer han avsluta det här med miljontals dollar bortkastade och brottslingar ignorerade och frigivna? Ja, då får man vara rätt så trött alltså, om man tror det. Och det är oftast de här med svagt tålamod i den meningen som ger uttryck för det här, som inte vill se att det här är större. Fan också, ja, det är ännu större. Vi måste göra så här, vi har inget val. Det är bara så, det går inte här. Ja, och alla, tänk alla dårarna som höll på det här med, nej, nu de är avrättade och de sitter inlåsta och bla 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 bla. Jaha. Och de andra som är inblandade i det här, de upptäckte aldrig det då eller? Nej. Och det förbättrade utredningsläget nog helt för jävla dramatiskt då, alltså, att göra på det viset. Okej, okay. Ja, nu vet vi ju det. Det är konstigt, man skulle kunna förledas och tro att det skulle bli tvärtom, men om du säger det så, ja visst, då köper vi det. Eller inte alls, idiotjävel. Ja. Ja, ja, men det får man ju inte säga så. Det får man, ja, sådär. Jaha, och ja, Nordkorea övervinner framgångsrikt krisen som utbrottet av covid-19 orsakar, men nu kommer faktiskt Kim Jong-un få då apfeber. Eller apkoppor då, eller sådär kanske, jag vet inte. Jaha, de har lyckats tämja viruset och skapa en stabil situation alltså. Och ja, vad ska man säga, covid-tester är fantastiskt alltså. Men det är klart det är en bra grej att ha då, om man ska strida att de här regnbågsrevolutionärerna inte får fäste. För att de finns i Nordkorea med Sverige som, ja,
skyddsambassad för en rad andra, en Five Eyes i majoritet alltså. Det är ju naturligtvis en ren jävla tillfällighet alltså. Så är det ju. Ja. Jaha. OSCE are very naughty, och då visar det sig då att man har, ja, i Mariupol där i Azovstal, alltså någon form av, ja, satellittelefoner. Jaha. Men det ger en fingervisning om inblandning här, alltså vad är det för några konstiga grejer här alltså. Undrar varför de här firmorna då, som det här med Pepe Escobar och sådana här alltså, svenska företrädare. Jaha. Konstigt. Avlyssningssäkra telefoner också. Åh fan. Ja, hur var det där med knarkhandlare, kungen eller knarkungarna? Ja. Fan är det härifrån också. Seems so, kan vi säga. Ja. Jaha, kolonibusiness kommer vi in på lite grann här. Och ja, man får väl nästan säga då att det här med Haiti och de här verksamheterna, man har betalat en lösensumma för att och inte blivit då liksom, ja, 1791 alltså. Ja, året innan Gustav III mördades alltså, fördrev Haiti fransmännen i de första framgångsrika slavupproret i modern tid alltså. Och det är ju klart att 1791 var ju naturligtvis det lätta uttrycket där, det måste du ju ha gjort. Med avseende på franska revolutionen, för franska revolutionen kunde i alla fall inte torgföra lika hårt det här med kolonialväldets grejen då. Nu, ja. Stora delar av den franska allmänheten var ju faktiskt i någon form av sinnestillstånd där de inbillade sig att de skulle få det jävligt mycket bättre då i det här. Och de hade ju gärna kanske tagit lite mer om de hade kommit närmare den drömmen då, eller som man säger. Ja. Och ja, det första framgångsrika slavupproret i modern tid, alltså 2 decennier senare, återvände fransmännen med ett ultimatum att betala för friheten eller tvingas gå in i ett nytt krig alltså. Och haitierna väljer då att betala det här, och det exakta beloppet har förblivit ett mysterium fram till nu då, skriver New York Times. Och efter att ha granskat tusentals originaldokument, böcker och artiklar har tidningen kommit fram till att Haiti betalat totalt 112 miljoner franc under 7 årtionden, eller 560 miljoner dollar i dagens pengavärde. Penningvärde tror jag minst det heter. Det är moderna, motsvarar alltså 5,6 miljarder spänn då. Och om landet inte tvingas att betala skulden hade tillväxten varit mer lik sina grannländer i Latinamerika, uppger ekonomer för New York Times. Alltså, Haiti idag är ett av världens fattigaste länder enligt Världsbanken. Det är inte det är någon sån där jävla ställe som brukar ha jordbävningar och skit där. Nödtelefoner och sånt också. Ja, man vet ju aldrig om det har något att göra. Det kan ju vara så. Ja. Som sagt, frågan blir ju någonstans, om vi hoppar tillbaka till Ukraina då, blir ju då någonstans, vad exakt utgör Ukrains territorium och varför? Och ja, Ukraina kommer inte gå med på ett avtal om vapenvila som innefattar att ge upp någon del av Ukrains territorium till Ryssland, rapporterade The Guardian. Alltså, kriget måste sluta i fullkomlig återställning av Ukrains territoriell integritet och suveränitet, skriver president Zelensky och stabschef Andriy Jermak på Twitter. Han får stöd av den polske presidenten Andrzej Duda, som under ett besök i Kiev på söndagen uppmanade det internationella samfundet att kräva att ett fullkomligt tillbakadragande av ryska styrkor från ukrainsk mark, lite i väntan på andra spelare med andra ord. Och med det här får man ju säga då, alltså, vad är då egentligen då Ukrains territorium, och vad grundar sig det på för förutsättningar och antaganden? Rent sakligt alltså. Men det duger ju inte att det inte finns någon, det kan man ju säga. Det måste ju finnas någon sån grund, alltså någon konstitutionell grund. Och det går liksom inte att hävda
sedvanerätt i så mått, eftersom då i så fall så är ju det, bygger det på sedvänjan eller sedvanorna hos medborgarna. För de kan ju inte gärna säga att den korrumperade eliten i Kreml eller den korrumperade eliten i Kiev eller någon annan sån här som man bara drar till. Det är det som avgör. Det är inte det som är kulturen. Hur ser det ut demokratiskt? De korrumperade politikerna, de ska bestämma. Man säger det ju rakt ut. Nej, det kommer inte fungera. Det blir skit. Rakt av. Ja, ja, det får man ju tänka på nu, att det blir lite olika helt enkelt. Och man behöver en marginal, säger ja, Nisse nu plötsligt. Och vi får ju ställa frågan, hur vet det där? Alltså, han börjar veta saker nu plötsligt. Annars har han ju alltid haft fel i sina prognoser. Nu plötsligt så vet han. Ja, jag vet fan hur det där går till alltså. Ja. Räkna inte med ett boende i en bankomat, säger Nisse Pisse. Ja. Det är ju som det är. Och inget annat. En överste i Irans mäktiga revolutionsgarde mördades av okända gärningsmän på söndag, rapporterar BBC, alltså det där som kontrolleras av Redby. Två personer på motorcykel sköt överste Saeed Khodai 5 gånger när han satt i bilen utanför sitt hem. Ingen har tagit på sig dådet, enligt BBCs Mellanöstern-redaktör Sebastian Rocher, är det mest högprofilerade mordet i Iran sedan en ledande kärnvapenforskare dödades 2020. Khodai var senioröverste. Hur fan kan man vara senior? Om man kan vara junioröverste då? I elitstyrkan Quds, alltså, som utför operationer utomlands. Vänta nu här. Den 3 januari 2020. Då dog den annan lirare som hade med Quds att göra. Man kan säga så här. Det var den mest signifikanta döden för det här spelet som överhuvudtaget kunde stå och uppringa. Den 3 januari 2020 så dog Qasem Soleimani i en missilattack från Donald Trump. Det här sista. I en missilattack av, som gjordes av Donald Trump. Så. Mm. Riktig liksom Khashoggi-varning på den dödsfallet helt enkelt. Mm. På det viset. Ja, vi får väl se. Han var... Ja, det här är ju vad det är helt enkelt. Mm. Och som sagt, igår hade då episod 13 då, Sagan om ringen, ja, avsnittet då hade premiär igår. Och det är fantastiskt det här. Se till och hjälp till i det här. Se till att det här sprider sig. Det måste ner på den nivån som inte är överdrivet intresserad av Carl Norberg i första ledet. Så där. Det är alldeles för krångligt. Vi måste plocka ner det här på den nivån. Och det måste ni hjälpa till med. Det duger inte att jag sitter här och talar om. Det räcker inte alltså. Det är ni som måste hjälpa till. Jag når inte dit. Det blir för svårt. Jag är till för er som förstår vad jag säger och efterhand förstår vad jag säger. Det är min del i det här, min roll i det här. Och sen måste det här tas ner i mindre bitar. Det måste förenklas i det här. Men vi kan inte hålla på och förenkla i så små delar. Därför då får vi ingen rörelse framåt. Och då hänger vi inte med i analysen i förhållande till omvärlden. Det här måste liksom bli en samvägningsfunktion hela tiden. Mm. Och ibland så tenderar jag till exempel att gå för fort i det här. Och då blir det tokigt. Ja, och ja. Det är väl ungefär så. Det är för att vi sitter i kärnan. Vi har mycket lättare att se. Vi vet vad målet ska. Vi kan ju ta stora steg och se hit. Alltså, ja, så vi som förstår det här. Här. Mm. De andra kan inte förstå, för de förstår ingenting alls av den här delen med kärnan. De förstår ingenting av de här bolagsstrukturerna, hur det här egentligen ser ut och fungerar. Det går inte. Ja, och pennan är starkare än svärdet. Ja... Det kan man ju faktiskt tycka ibland, eller ordet är starkare än svärdet i vart fall. Och som sagt, de här monkeypoxen då, det är ju lite grann som, ja, vad det är nu alltså.
Och de måste ha det alltså. De måste ha det, de här som är svaga i själen. De måste ha fler pekpinnar. Till att märka att de får dem över näsan och fingrarna hela tiden. Mm. Det måste bli dummare. Det måste bli så dumt. Så grandansen blir helt... Så granen blir yr och trillar omkull. Så mycket kan det bli helt enkelt. Mm. Om du vill se riktigt illa. Mm. Och ja, det är väl trevligt. Och frågorna du aldrig ställde av rädsla för svaren. Du intalar dig själv att du inte ville veta av. Ett självbedrägeri, nog så svårt att erkänna. Vem vinner på det här egentligen då? Att vi ljuger för oss själva. I en eller annan omfattning. Förhoppningsvis allt mindre med tiden. Ja, det handlar om kärleken till resan. Framför målet. Istället. Det är bara nu som människor kan bli lycklig. Det ska man komma ihåg i det här. Det är resan som utgör målet. Mm. Var vi har kommit när vi dör, det kan vi aldrig styra över. Vi är bara individer. Vi är inte allt, vi är inte Gud. I den meningen. Så. Det var lite filosofiskt idag tycker jag. Nog. Det här med Australien är ju en kronkolonifråga och den behöver vi inte fördjupa oss i så mycket sådär. Och ja, vad ska vi säga? Trilogin och Sagan om ringen var vi inne på här med det här senaste klippet från igår då. Ja, och det allseende ögat, kontroll av förståelse för information inspirerade J.R. Tolkien att skriva sitt mästerverk med tydliga kopplingar till Sverige och svensk telekominfrastruktur och internet. Minns det här med Tom Bobadil då och hans gula och blå klädsel. Den djupa staten är emellertid en mycket gammal enhet men har tagit några olika vägar genom åren. En gång kallade man det för kolonialism. Idag existerar den djupa staten i form av globalism alltså. Och det är viktigt att komma ihåg att den som kontrollerar pengarna då köper sig kontrollen i någon mån. Men eftersom pengarna är någonting som bygger förtroende så bygger det i sin tur då på informationshantering i det här. Då måste man naturligtvis ha kontroll på det moderna kriget till utslutande del. Dominerande faktor då, alltså informationshanteringen. Annars kommer det skita sig alltså. Och det här börjar ju ni bli riktigt duktiga på tycker jag. Och det känns jätteskönt alltså. Emblemet och hakkorset för Lotta Svärd alltså. Det är våra kära Lotta-korister alltså. Vi är egentligen inne på tecknet. Alltså Erik Wasström 21 och Erik Wilhelm Wasström föddes den 27 november 87 i Helsingfors. Han avled den 14 november 58 och var en finländsk målare, tecknare och grafisk skriftställare och kapten. Wasström var son till skomakaren Erik Severin Wasström och Augusta Westberg från 13, gift med recitatören Carola Lolan Langgren. Och ja, vad ska man säga? Det här är ju liksom lite tjusigt att de här grejerna finns. Lottakårens hakkors alltså. Lotta Svärd alltså. Ja, det är ju lite blatcho. Kanske man inte tänker på. Jag hade någon fasta faktiskt en gång i tiden som var en väldigt, ja, vad ska jag säga, framträdande figur inom Lottakåren. Ja, sådär. Mm. Ja. Det var ju frivilligorganisationen Lotta Svärd var för kvinnor som verkade i Finland under åren 20-44. Deras symbol var ett hakkors som designades av Erik Wasström alltså. Och ja, det där är namnet från personen Lotta Svärd är Johan Ludvigs Runeberg. Det kommer från alltså. Johan Ludvig Runebergs Fänrik Ståls sägner som behandlar kriget mellan Sverige och Ryssland 1808-1809. Vad hände där 1809? Var det någonting med svenska rättssystemet som tog vidare va? Mm. Det där blev lite konstigt. Ja. Det var liksom... blev någon ny kung där va? Man sa också. Ja, så här bara. Ja. Så där ja. Jag vet inte, har vi pratat om det där? Och sen så kom det någon jävla konferens där och neutralitetsgrejer efter Napoleonkrigen. Var det inte så? Jag tror vi har snackat om det också, alltid från San Marino till Schweiz och Sverige och sådana grejer. Kan det vara så? Mm, det kan vara så. Kan det vara? Jaha.
Det är ju, ja, till att säga det ena och göra det andra alltså. Och som sagt, BB-29 var ju ett trevligt hangarfartyg liksom. Eller så är slagskepp, förlåt, fan också. Ja, säger mannen som har slagskeppsböcker i omgivningen så det räcker att bli över. Ja, badankar har aldrig imponerat lika mycket, men slagskepp var trevliga fartyg helt enkelt. Mm, roliga att titta på helt enkelt. Man blir glad. Ja, sådär. Och ja, i Arizona då, så handlar det om då slagskeppet BB då, 39. Ja, Big Arizona Fraud Update alltså. Hon ligger där och läcker på botten alltså. Vi har ju där alltså. Ja, Pearl Harbor. Mm. En liter olja i månaden exakt. Eller vad fan det är. Ja. Och nu visar det sig att nu kvittrar folk hej vad det går här. Helt otippat, ingen har sagt att det skulle bli så alls. Efter en viss given brytpunkt så kommer det här alltså. Och det går inte att undvika. Inte alls, inte en chans. Ja. Det är ju så. When does birds sing helt enkelt? Ja, när det är... De upplever att de måste helt enkelt och vill. Ja, så är det ju. Jaha. Expressen gör vad de inte vill och tar och lägger upp en artikel om ryskt utspel. Kan erövra Ukraina på några timmar. Jaha. Putins propagandist heter man då alltså i de här sammanhangen. Margarita Simonjan, chefredaktör för statliga nyhetskanalen RT, hävdar att Ryssland hade kunnat erövra Ukraina på några timmar om de hade velat. Och om man ska vara, se det här i strikt militära termer, så ja, då är det ju som det är. Och ja. Vilket då, ursäkta. Man från Expressens sida påvisar en närmast pinsamt tydlig medvetenhet om i den här artikeln alltså. Och ja, men vi, den här Simonjan i alla fall, hon säger så här alltså. Men vi genomför en militär specialoperation av den anledningen och inte ett krig, säger hon. Invasionen av Ukraina inleddes för snart 3 månader sedan och det är BBC-journalisten Francis Scar som översatt inslaget från rysk statlig tv. I inslaget hävdar Margarita Simonjan att kriget i Ukraina inte är ett krig utan en militär specialoperation där den benämningen president Vladimir Putin har använt från invasionens start och använder begreppet invasion i alla fall, fast det här inte kan betraktas som ett invasionsföretag i någon strikt mening. Ja, militärt. Om vi hade velat hade vi kunnat ta hand om Ukraina på inte bara några dagar utan på några timmar, men vi genomför en militär specialoperation och av den anledningen är det här inte att betraktas som ett krig. Alltså det är inte så krig genomförs. Och man verkar på något vis ha anammat det här som vi har anfört här då under ganska lång tid, det här med då hur det här fungerar egentligen då med diversionssked och för bekämpning och såna här saker innan man då får boots on the ground och så vidare i det här. Mm. Ja, det här verkar inte fylla den gängse strategiska och taktiska militära ordningens förlopp. Alltså, det verkar inte vara, det här är något annat. Det verkar finnas sådana här politiska undertoner i det här med avnazifiering till exempel. Vad är det där för någonting egentligen? Finns det hakkors inblandade i sånt? Mm, jag vet inte. Mm, är det någonting speciellt det här med historien i det här med Lotta Svärd och sådär? Är det sådana grejer som ryssarna faktiskt känner till? Känner de till det här med svenska flygvapnet när de har märkt sina kärror? Känner de till det här med Mannerheim? Känner de till det med Hitler? Känner de till då olika avtal i det här i samband med finska vinterkriget? Mm. Avnazifiering där blågula sa Zelensky skulle vi, ja, precis alltså, vi skulle, jag sa, vi skulle nog vara glada om de slår oss på blågula istället. Ja, visst. Framåt där, hur kan det bli? Utvecklingsförlopp, vildrängsböcker här alltså, måste svenska folket få en näsbränna? Ja, vet du fan alltså, nej, de är så smarta och duktiga, moraliska föredömen allihopa, de kommer inte behöva lida, visst de behöver inte vara helt lidande, det är inte så, nej. För det handlar inte om att revidera sina känslogrunder och värdering i förmån för en bättre beskrivning av verkligheten. Nej, det går att lalla runt i det blå i sina egna panser helt enkelt hur länge som helst. Och omvärlden kommer att anpassa sig.
Svenskt. Ja. Det där är ju lite speciellt alltså, det får man säga. Det är inte så att krig genomförs på det här viset. Alltså, vi tycker synd om alla där, och det är för det första alltså. Och för andra så förstår vi att massor av folk som hålls i gisslan är på vår sida, säger Margareta Simonyan i inslaget. Och Simonyan var bara 25 år gammal när Putin utsåg henne till chefredaktör för RT, tidigare Russia Today, vid grundade 2005. De har fortfarande en nära relation, och hon har bland annat varit en del av Putins team när han återvalts som landspresident, enligt Washington Post, alltså det är Jeff Bezos tidning sådär. Ja, när invasionen mot Ukraina inleddes hävdade Simonyan bland annat att Ukraina hälsade de ryska soldaterna välkomna med hembakta pajer. Hon har också återgett Putins motiv till invasionen att avnazifiera Ukraina och rädda rysktalande utbrytarrepublikerna under ett påstått folkmord. De där utbrytarrepublikerna som vill ha självständighet, och samma som Taiwan alltså, och var vi då... Man från amerikansk sida säger att kommer man anfalla Kina? Ja. Undan ett påstått folkmord och på motiv som enligt bedömare endast varit ett svepskäl för att legitimera invasionen. Ja, då får man ju säga så här. Bedömarna, det är ju liksom ingen... Vad ska man säga? Det är ju ingen kvalitetsbedömning eller på värdeladdningen i uttryckt och bedömare, alltså någon tycker någonting. Det står inte ens kvalificerade bedömare, det står inte okvalificerade heller, men det står liksom ingenting om signifikansen i budskapet i den meningen. Det är ju bara ordsallad och ingenting annat. Det är helt hopplöst alltså, och det här är ingen jävla artikel som Expressen vill lämna. Det är alltså den strategiska partnern till CNN, som numera allt mer accentuerat förknippas med BBC, som Ericsson kontrollerat genom Redbee. Men det är bara en slump och har ingenting med någonting att göra. Så är det nog inte. Nej, så är det inte. Jaha, och är till portare världen över då. Och enligt Robert Ortung, amerikansk akademiker och professor som forskar i internationella relationer, skapades RT av Putin för att konkurrera med engelskspråkiga medier och specifikt CNN och BBC. Jo, rösser. Så kan man säga. Det är lite udda, måste man säga. Jaha. RTs rapportering om invasionen i Ukraina har fått stora konsekvenser för nyhetskanalens verksamhet i västvärlden. Det är så märkligt, eller hur? Ja. Och det är klart att västvärlden värnar om sitt demokratiska och humanistiska skick, naturligtvis. Som inte alls är bara konsekvenserna av en fortsatt kolonialväldes exploatering, fast mer i dold form. Ja, för att gynna den djupa statens enskilda nyttomaximeringsintressen. Så ja, det är ju väldigt märkligt att det har blivit så. Att man inte fick tala om det. Ja. Ja, det där är ju lite konstigt. Ja, RT har blivit portade från YouTube, fått sin kanal i USA nedlagd, och ett beslut som saknar motstycke valde EU att blockera alla kanalens sändningar inom medlemsländerna. Och jag skulle vilja påstå, det var väl lite speciellt alltså. Och vad säger det om YouTube? Ja, vad säger det om administrationen i USA? Statsförvaltningen som sådan. Ja. Och vad säger de om EU, CIA-projektet alltså? Vad säger de om det? Det här kan inte vara jättesvårt alltså. Det kan inte vara jättesvårt. För eller mot den djupa staten, och kan börja med det då. Existerar den djupa staten överhuvudtaget i någon mening? Eller är det bara liksom en galningsfantasier? En galen sektledares
idoga tjat under decennier som har förlett en massa människor som saknar förmåga till eget, självständigt, kritiskt tänkande. Förmåga att utvecklas helt lost liksom. Mm. Jag vet inte hur det kan vara. Jag vet inte alls. Mm. Ja. Flera journalister har slutat på RT i protest innan invasionen av Ukraina inleddes 24 februari. Däribland en av Simonians mest seniora redaktörer, Maria Baronova. Tänk om det är samma sak där. Tänk om det är samma sak där. Annars kan man tänka sig vilka fantastiska idealister i de där sammanhangen. Mm. Ja. Mm. Det är som alla sjuksyrror där som vill ha mer lön. Det låter bara girigt. Men varför inte sätta sig in i det där? Menar de på allvar att sjuksköterskorna saknar förmåga att hitta ett enda besparingssätt i ledningens beteende? En effektivisering som visserligen drabbar ledningen. Men... Men de vill inte kritisera ledningen. De vill bara ha mer pengar själva. Okej, men så skyll er själva då för fan. Och kom inte och gnäll. Om ingen vågar säga ifrån någonting någonstans någon gång. Ja, då lär det bli som det blir så länge vi ser egenrytta inblandat i mänskligheten. Och det lär ta tid innan vi får bort den helt. Så är det nog bara. Ja. Lite speciellt får man nog säga. Mm. Jaha, och ja, det där med vad är västvärlden gör och inte gör, det är ju som sagt en fråga. Det är många som inte vill revidera sina värderingar eller känslogrundade värderingar överhuvudtaget. Självbilden är, ja, den är så ömklig så de vågar inte kliva längre, de håller knappt ihop, de vågar inte säga ifrån. Och snart så kommer det att bryta in här från andra hållet där. Och i det här tumultet som blir i det inbrottet då, så att säga, när de här 500, eller de här 50 dammluckorna då blir 500 dammluckor och dessutom ställs upp på vid gavel. Ja, då blir det som det blir, kort sagt alltså. Det kommer att bli turbulent. Och då är det nog svårt att se att det blir riktigt ordnat på torpet överallt. Alla hästar är trots allt inte hemma i stallet överallt alltså. Nej, det är inte så. I den meningen i alla fall. Ja, så förmäten så att jag ska sitta och göra reklam för mig själv och det här. Men det räcker som det är ändå tycker jag med exponeringen i sociala medier. Så det behöver inte vi förhärliga eller förvärra det ska jag säga så här. Anders Åslund är ju en, jag vet inte. Jag har skrivit miljoner bokstäver om honom i alla fall. Rader kanske till och med. Ja, det där är ju lite sådär speciellt. Och att Anders Åslund skulle göra det här av fri vilja och framställa sig själv som en rent komplett idiot och inte istället för det föredra att hålla käften och försöka komma undan här på något vis i det dolda. Det förefaller helt orimligt. Så är det inte, kort sagt. Ja, och det här med Sagan om ringen och Mouth of Sauron, jag vet inte, i 100 år har jag, tycker jag, vi har gnuggat det där i alla fall. Så, och det är ju vad det är nu, kort sagt. Och ja, vad ska vi säga? Ja, jag tror att vi lägger oss inte i det där, alltså egentligen, alltså det... Ja, Saudiarabien står för en fjärdedel av alla amerikanska vapenköp till exempel. Det är en bra grej att kanske minnas i det här. Och 2021 ingick Saudiarabien ett militärt samarbete med Ryssland, världens näst största vapenexportör. Saudiarabien är världens största råoljeproducent. 2016 ingick Saudiarabien ett långsiktigt avtal med Ryssland, världens största exportör av raffinerad olja, om att samordna oljeproduktionen. Och för närvarande köper Kina rysk olja till kraftig rabatt och ser till att försöka att devalvera sin ekonomiska
ekonomi misslyckats alltså. Och det här med petrodollar och vilken roll den spelar i de här sammanhangen. Och det måste se ut som det gör just nu. Ja, men det handlar ju inte om inflation. Och den diskussionen har man då från den sidan som motverkar den djupa staten i någon mening i vart fall valt att lämna därhän av den enkla anledningen att opinionsbildningsklimatet är inte riktigt moget ännu alltså. Men så prishöjning är inflation fortfarande, fast inte är det. Och det är möjligt att det inte behövs heller i alla delar av världen. I Sverige kommer det behövas förståelse för det här. För här är girigheten så in i helvete djupt rotad. Och det är ju liksom, ja, det där olika förklaringar då. Det här med statsobligationer till exempel. Det var alltså principvärdet, det principala värdet för valutan, alltså det betalningsmedlet, det är ju alltså räntebelastad skuld alltså. Mm. Skyldigheten. Och sen om man skriver det här skuldbreven, obligationen, skuldväxel eller så, är det fortfarande bara ett nominellt belopp, en ränta och löptid. Det är ju vad det finns. Det är de tre faktorerna som är i det här. Det finns inget annat. Och vad du sätter för namn på det där sen, det är ju helt meningslöst. Det är närmast obegripligt att folk inte bara skrek rakt ut. Nej, nej, jag tar hellre en obligation än en växel. Jaha. Jaha. Men vad bra då. Ja. Mm. Ja, nej, jag vet inte om jag tycker att det är något roligt att hålla på med det där. Och jag måste, så gör jag det. Men annars så slipper jag gärna de där grejerna. Ja. Och vad ska man säga? Det här angående utvisning av svenska diplomater. Så ja. Det där är lite speciellt. Alltså, inte vem som helst som utlisar. En hel rådgivare, Bente Lars-Erik Mikael, född 64, som ledde avdelning för ekonomi och handel på svenska ambassaden. Och den här personen arbetar i Ryssland, ingen tillfällighet, alltså inte, åtminstone inte i samband med att han är gift med en kvinna i Leningrad. Alltså, en gång hette hustrun till en svensk diplomat, Irina Sergejevna Ishova. Och det här är någonting som börjar komma ut nu här. Och när man sammanfattar de här grejerna så kan man säga så här, att med de här utvisade, ni kan läsa det, men jag inte läser upp det. Men man kan säga så här, det är svårt att tolka det här som någonting annat än ett uttryck för att man nu börjar välja att belysa den roll som Sverige faktiskt har spelat i inom ramen för den djupa statens verksamhet och hur den svenska statsapparaten har lånat sig till den här typen av verksamhet då. Och det är ju tragiskt att konstatera att vi ligger bakom verksamheter som svensk statsförvaltning, alltså att de är företagsintressestyrda. Det får vi utgå ifrån att de flesta som tittar på den här kanalen faktiskt begriper vid det här laget. Och den diskussionen har vi liksom intellektuellt lämnat bakom oss av den anledningen. Ungefär som vi pratar inte överdrivet mycket om det här med vad covid är för någonting och syftet med införandet av den här grejen då. Och när det kommer Pokémon nu dessutom då, eller då, ja, apkoppor, ja, då är det ju som det är liksom. Mm, det går segt på sina håll tydligen. Ja, och det här med Turkiet och Kroatien och så här med, ja, det här med NATO och det avslöjar sprickor och så vidare. Jag vet inte om vi, jag känner mig inte riktigt motiverad att börja dra den överraskande, för säga det liksom, det här häpnadsväckande som ni aldrig har hört mig säga. Jag misstänker att det här kan leda till att NATO krakulerar lite och kanske eventuellt havererar. Ja, nej, det verkar lite meningslöst helt enkelt. Vi skiter i det helt enkelt. Det har jag sagt så många gånger så liknar ingenting alltså. Jaha.
Opinionsbildningen har man med sig och så vidare. Så där. Och nivån på stödet för japanska premiärministern Fumio Kishidas kabinett har nått en rekordnivå sedan han kom till makten hösten 21 då, enligt en opinionsundersökning av Kyodo-byrån. Och ja, risken för konflikter mellan Amerika, Kina och Ryssland har ökat. Vi står nu inför två världsmakter, Ryssland och Kina. Vart och ett av dessa länder har betydande militär kapacitet och är fast beslutet att ändra den nuvarande regelbaserade ordningen, sa general Mark Milley, ordförande i USAs stabschef, alltså Joint Chief of Staff då, i ett tal till utexaminerade från West Point då, enligt TASS i citat. USA går in i en värld som är blir mer instabil. Den värld som du släpps ut i har potential för stora internationella konflikter mellan stormakterna. Den här potentialen växer, inte minskar alltså, säger han då, Milley. Tidigare den 19 maj hade Mark Milley ett telefonsamtal med sin ryska kollega Valery Gerasimov, chef för generalstaben i reguljära förbanden, alltså generalstabschef där. Samtalet äger rum på initiativ av amerikanerna och var deras första kontakt sedan starten av ryska specialoperationen i Ukraina. En vecka senare, den 13 maj, har Pentagonchefen Lloyd Austin ett telefonsamtal med försvarsministern Sergej Shoigu. Det var också deras första kontakt sedan starten på den enskilda operationen, eller särskilda operationen, och den ägde rum på initiativ av USA. Är underlivsporslinen någon form av överbefälhavare? Jag vet inte. Jag är ju rätt så säker på att den här båten som är i Stockholm, eller faggorna ska jag väl säga. Det är inte alla som har svurit någon ed till underlivsporslinet i alla fall. Det är nog så. Misstänker jag. Men du kan ju inte vara säker naturligtvis. Jag gissar bara. Sitter och gissar lite som vanligt. Ja. Ja, vi får väl sålla lite. Hunters laptop är helt enkelt en sak som kommer på tapeten. Och ja, alla de här som har hävdat en massa saker då och om Trump och hävdat att ryssarna låg bakom det här med Hunter Bidens dator och såna grejer. Det svenska medier som har lånats till det här. I någon mån måste man ju säga så här, det måste ju så att säga de som koordinerar sina insatser mot den djupa staten ha insett för rätt länge sedan, att det svenska befolkningen i allmänhet är ju inte liksom sådana här som sitter och ägnar 20 timmar per dygn, alltså det storleksordningen och sånt där, mellan 16 och 20 timmar per dygn och sitter och läser allt från offentliga utredningar till avhandlingar till populärmedier, alltså, och Hänt i veckan, höll jag på att säga, men Svensk Damtidning och sådär, Vänt i häcken, vad det heter då. Eller Hänt i veckan kanske, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Konstigt. Det där. Men det verkar gå snett det här med Hunter Bidens verksamhet för Joe Biden i alla fall, hur nu ska jag uttrycka det. Jaha. Och allt bygger ju på, när det gäller den här covid-19, det bygger ju på PCR-test som inte fungerar egentligen då. Och det är väl det man behöver komma ihåg, alltså. Alltihop har byggt på det. Det är bra att minnas nu, om jag säger som så. Ja, faktiskt. Jaha, ikväll får 427 svenskar apkoppor hade Sven Melander på tröjan en gång i tiden. Ja. Och nu har vi snart slut på djur. Då har vi bara åsnorna kvar, alltså. Ja. Vargbandmasken gör snart sitt intåg, alltså. Och jag vet inte om Charlie Picture är så där speciellt intressant eller som UFO. Och när Ingvar Carlsson tycker att det är rätt beslut att gå med i NATO, så tycker ju Ingvar Carlsson att det är bra att bankerna får skapa pengar ur ingenting, så att säga. Och jag har haft en diskussion med Ingvar Carlsson i RL då och sådär, och han
tyckte väl att jag... Ja, han är lite sådär snörpig på munnen som en gnällkärring eller barnunge. Han tycker ändå att bankerna ska skapa pengar på det sättet. Ja. Och jag höll på att skrika rakt ut i en stor församling. Att det innebär ju så för att du är helt korrumperad och köpt. Liksom. Och hade jag lovat arrangören inte... Ja. Hemfallat i den typen av retorik helt enkelt sådär. Det var lite snäll då. Som man kan vara ibland. Jaha. Elon Musk, han vill koppla upp avlägsna skolor i Brasilien till Starlink. Och det kan ju vara snällt gjort av honom. Och det här, vi vet ju vad det här handlar om i den meningen. Det är inte så mycket att säga egentligen. Operahuset har öppnat i Kiev och ja. Man sa ju så här då att... Vid utbrottet av andra världskriget så gjordes tystnad till var medborgares plikt, alltså. Och vad skulle gynnas av det här egentligen? Det kan man faktiskt fråga sig. Konstigt, är det inte det? Jag tror det. Ja, jag vet inte. Trist. Och folk såg det aldrig och förstår. Ja. Ja, vad skulle tystnaden egentligen leda till här alltså? Var det så att man införde den institutionaliserade korruptionen i skuggan av skräcken för världskriget? Det drabbar inte mig i alla fall. Inte så vitt jag kan se, och då skiter jag i det. Jag sköter mig själv och skiter i det andra. Det är lättare att tänka så då. Nej, jag vet inte. Kan det vara så? Möjligen. Och, ja. Nej, det är lite speciellt får jag säga. Faktiskt. Jaha, och det har övats i helgen då. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Den här Mike McFaul, alltså den här dåren där som sitter och skränar om att diplomatkåren ljuger ohämmat, va? Och det är klart att ja, så är det ju. Men ja, är det bra det här att säga så nu då? Nej, jag vet fan alltså. Jaha, och Folkhälsomyndigheten och apkopperna kan leda till restriktioner. Om inte folk fattar, ja, då får man väl köra lite hårdare. Det är ju, som ni ser ju nu hur det var. Jag trodde liksom att en 16-17 spänn på diesel, då kommer befolkningen och jävlar alltså. Ja. Det är lite som det är alltså. Och ja, vad ska vi säga om moderna tre-komponenter. Vladimir Putin påpekade vid mötet i det ryska säkerhetsrådet i fredags att ett cyberaggression mot Ryssland såväl som sanktionsattacken har misslyckats nu. Alltså på hela taget var vi redo för den här attacken. Det låg liksom i säck innan det kom i påse, höll jag på att säga. Och detta är resultatet av det systematiska arbete som har utförts under de senaste åren, sa statschefen till TASS då, eller enligt TASS. Enligt Putin blev restriktionerna för utländsk informationsteknik, vänta nu här, det är en del av det moderna kriget va? Ja, utländsk informationsteknik, är Ericsson inblandad? Nej, det inte vara, nej, det har någon sagt. Program och produkter är ett av verktygen för sanktionstrycket mot Ryssland också. Det vill säga nu exponeras telekominfrastrukturen som underrättelsetjänsterna använder alltså. Han betonar att ett antal västerländska leverantörer ensidigt har stoppat teknisk support av utrustning i Ryssland alltså. Även i fall av begränsning av arbete eller till och med blockering av program efter att deras uppdateringar blivit vanligare. Allt detta bör beaktas när ryska företag, myndigheter och förvaltningar använder tidigare installerade och introducerar ny utländsk informationsteknologi och produkter, rekommenderade presidenten. Statschefen påpekar att ryska specialister var allvarligt engagerade i skyddet av informationsinfrastruktur, vilket säkerställer stabil drift och säkerhet för nätverk och kommunikationskanaler. Det verkar som de har förberett sig för det här alltså. Nästan i alla fall alltså. Till exempel antog strategiska planeringsdokument som identifierade och viktiga hot och risker inom de här områdena och specifika åtgärder för att neutralisera de här. Ja, 24 februari uppgav Putin i TV-central att han som svar på en begäran från cheferna för Donbass-republikerna hade fattat
beslut om att genomföra en speciell militär operation alltså. Och då måste nog det här vara inblandat med informationshantering. Det låter jättekonstigt annars alltså. Jaha, så då var det planerat sedan länge då alltså. Ja, det har man sett. Den ryska ledaren betonade att Moskva inte hade några planer på att ockupera ukrainska områden. Därefter införde USA, EU, Storbritannien och ett antal andra stater sanktioner mot ryska juridiska personer och individer och ökar också leveranserna av vapen till och med. Ja, till de ukrainska myndigheterna. Så. Moskva har upprepade gånger fördömt USA och NATO-allierade för att ha levererat vapen till Ukraina och insisterat på att inflödet av förnödenheter bara kommer att förlänga konflikterna. Så Kreml har också betonat att vänsterländska vapen anses vara ett legitimt mål när de väl kommer på Ukrains territorium. Och det kommer då alltså drabba de som har skickat de här vapen också. Ja, det är för jävligt det där alltså. Allt det här misslyckas alltså för den djupa staten och svenskt vidkommande alltså. För fan vad tråkigt alltså. Ja, och lördags så uppmanade alltså Erdogan Sverige sluta stödja de här terrorgrupperna. Vad fan vad konstigt. Ja, det är ju så konstigt allt det här. Jag vet inte. Märkligt, märkligt, märkligt alltså. Ja, och som sagt, det är ju uppenbart och det är bevisat, finns bevis på att det här med Russia collusion för Trumps vidkommande som anförs i medierna, det börjar med Clinton och det slutar med Clinton. Och Sverige är planetens mest Clinton-Soros lojala land. Omvänt kan man säga att Hillary Clinton var och förmodligen är jordens en av jordens mest investorlojala politiker, så kan vi säga utan att överdriva. Ja, det är ju lite trevligt. Och jag vet inte, vi kan ju faktiskt tänka oss att det blir lite mer den här veckan och att det blir, vi inte kommer undan, så vi kanske ska spara lite på krutet så här. Och som sagt, på den här Sassman-rättegången, eller Sassman-fönstret som vi valde att kalla det för, eller jag valde att kalla det för, det kommer att öppna sig, det kommer komma mer, det kommer leda vidare. Och med det, kära vänner, det är så här. De som koordinerar sina insatser för att motverka den djupa staten har styrt det här bra länge. Djupa staten har inget som helst handlingsutrymme i något som helst sammanhang i det här. Men för att den här teatern ska gå och spela upp, för att det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet ska kunna fortlöpa, för att tillräckligt många ska kunna förstå tillräckligt mycket av sin tillvaro i förhållande till verkligheten, så måste det spelas på det här sättet som det görs. Det går inte annars. Med det, kära vänner, så tackar vi för det visade intresset den här första dagen på den här nya veckan som blir mer händelserik än den förra veckan. Och vi kommer att synas igen på onsdag som allra senast. Och för det ett stort tack och en trevlig kväll önskar vi er. Hej!